You guys can do it. Tjena allihopa! Tjena tjena då! Nej. Välkommen till en annan typ av utmaning. Idag är det kanelbullens dag. Yay! Yay! Som ni ser. Ja. Klarar vi äta 40 stycken kanelbullar tillsammans? Nu vet jag inte om Marcus är med eller jag, men jag tror det. I den tallriken. Så att, ja. Målet är att äta så mycket vi kan. Ja. Förhoppningsvis kan vi äta 40 stycken. Eller vad tror ni? Skriv en kommentar och veta vad ni tror. Nej, men glad kanelbullens dag och förhoppningsvis äter ni, ja, lagom. En rekanelbullar. Nej, okej, då startar vi då. Ja. Så då går vi igång. Första, de här små. Och de här är Findus kanelbullar alltså, för ni. Mm. Inte för att vi sponsrar dem. Ja. Svensk kanelbullar. Mm. Eller det kanske är bara Sverige som gör kanelbullar, säger jag. Det vet jag. Jag gillar att du blir en man såhär, jag vet. Typ så. Nej. Och så, en riktig meddelande. Tyvärr den här månaden kommer inte vara några så vi annonserar, Marcus. Det kan du inte klara. Ja. I den krånglar vi en och andra på jobb och sånt. Så det med det, ja, som det har krånglat nu, så att, ja. Men det kommer bli nästa månad. Troligen. Ja, om inte mer krånglar. Men det tror jag inte. Men vad får vi se istället? Barnspel som man har, när vi körde som, när vi, ja, när vi var små, typ, sådana spel till datorn. Förutom det var ett spel som jag aldrig körde när jag var liten, jag visste inte att det fanns något spel, men det märkte jag ändå. Mm. Efter nästa vecka kommer det börja. Ja. Det är så. Ja, vi ska äta det utan att dricka också. Mm. Jag tror att det blir så eftersom att man lägger under och blir mer torrt där än mikron, tror jag. Mm. Tror jag. Så jag trodde nog att man blåser. Mm. Nej, kanelbullar är alltid gott. Mm. Jag behöver bara fyra. Mm. Mm. Fyra. Då skulle de ju kunna göra en kanelbullens Excel typ. Mm. Det här är stor så. Mm. Som sämre tårta som ljudet som var ganska bra visningar, så tack för det. Mm. Och nu ser vi oss nästa år med större kanelbullar som man säger till nästa. Jag hoppas att det var våra gamla videos här. Det var lite gammaldags från en video som hade lagt upp. Eller sånt som lagt upp för länge sedan. Så. Och från skoltiden. Ja, du var så ung och bara... Puberteten har inte börjat med Marcus då. Det är väldigt just röst nu, just på vatten. Mm. Ja, du har betytt mer än det. Ja, jag har betytt mer än det. Vi är nu precis samma, vi är typ äter lika mycket nu och sen du har bara så. Och jag bara en, två, tre, tre, från sex, sju, åtta, nio. Mm. Ja, kommer vi kunna äta mer bullar imorgon? Nej. Nej. Och sen är det jag. Nej.
Jag önskar att de var lite varmare. Men då är det nog lite... Nu har vi ju uppstånd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu då? Jag kan... Jag kan inte göra det här. Nej, men sjunde. Jag tror att det är sjunde. Säg en åttonde. Jag tror att den snabbare med. Det här med att äta med kyrkmärk, inte... Som ni gjorde med chokladbollen. Och när vi ser chokladbollen så finns det på den här... Kort, så att säga. Annars hittar ni på kanin... Eller kanin. Chokladbollens utmaning är att skriva på vår sökhistoria. Du skulle räkna. Ja, jag vet. Jag började smuka lite färdigt. Då vill du bara ta den. Tio. Det här. Tio? Ja. Det ska. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nu hade jag ändå för lite. Nu är det sådär. Det är 20. Om jag har det. Vill du känna lite mätt eller? Nej, inte typ. Jag är på väg, inte på väg, men typ så här känner av det. Det är 9 stycken, där vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Det är 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Sådär, sådär. Det är kanske så fort. Jag börjar föra dig en snabbisbit som du bara... Det är inte bra för magen att det är så fort. Tror du att du klarar av det nu när du känner? Kaninbullen, svenska bullen, alltid goda. Men om du klarar 20, och sen om vi säger två sådana där. Ja, då är det typ du har 10 om man räknar för honom. Alltså i stora. Hallå. Det är som att det är något. Där är bra. Det här kom första, det betyder att du är bett. Marcus kollar för att han tror att spöka någonstans. Han drömmer om en häxa. Varför vet jag inte? Alltså, du kommer inte ha problem med att äta det, jag säger. Du ska bli hjälpa mig om det, alltså. Men jag får väl att vi ska äta alla 10 åtminstone. Alla 20? Nej. Inte det här racet som jag just nu på. Just nu är det väldigt långt då. För min del. Vi tänkte att hon bara 60, men sen tänkte vi nej. Någon sa 60! Vadå? Om du klarar 30 stycken så har du 15 stora bullar. Ja, då tror jag att du över matkova, som är rival, säger du. Då måste du max 15 med. Jag vet inte. Ja, det är 13. Börjar du känna nu, eller? Du får ändå en typ av applåd efter du kör alla där. Om du gör det.
skönt att säga något till det ätande liksom. Ja, det är torrt. Det var svårt att få. Ja, men jävligt. Var det inte förra gången vi åt verkligen juicer? En mjölk. Fast det här är en smoothie. Vill du dricka smoothie heller, eller äta det här? Jag vet inte. Utifrån din attityd då, så hatar du det. Mm. Det är fast vad din idé. Som sagt, vi har inte så bra då. Om vi kan orka så orkar. Men det är som du säger, det är så torrt. Mm. Till skillnad från andra så tror jag att de inte dricker. Säger ja. Ja, det här är bra ändå. Eller? Tror du kan ta paus det? Du är ändå långt före mig som spelar. Ja, du är. Ja, så skratta åt det. Så kommer du orka senare. Den här videon kommer ta av mer än en timme, som du vet. Ja, om vi väntar tills vi är. För om de andra tar så långt att äta klart, då måste vi ta också. Bara att säga, så just nu tror Marcus på Jesus och vad vi har. Han är fast! Ge mig Jesus, så täm min mag, Jesus. Annars så kan du bara ge upp så spänn. Ja, det är det. Nu ska ni fortsätta göra som försöker kämpa. Mm. Jag vet, jag klarar av det bara, jag måste ta det lugnt bara. Han tar det lugnt och in det. Mm. Inte äta fortfarande som du vill. Nej. Bara så torrt. Det är som så långt till att tugga bara. Ja! Wow, wow. Det är en torr macka. Mm. Åtminstone kanel. Fast jag tror kanelen gör det värre. Mm. Eller om det är degen som gör det värre, vänta. Jag tror nästan det är mer degen. Ja. Hur är det där? Jo. Nej. Det var alltså Jesus som vinkade honom. Sås på det. Jag hoppas jag klarar mig åtminstone. Det var 8 kvar. 10 är bättre än ingenting. Bara mitt huvud säger bara att jag ska ta rätt. Och min tunga säger om. Drick! Ja, jag vet, jag känner. Men sen om jag dricker så tror jag att det blir värre. Då blir jag mer som mättare. Tänk dig så att. Jag tror inte att du har mjölk i kylskåpet. Nej, jag har ingen dryck alls. Så då, och den här killen bokar. Mm. Det är jättebra! Jag har kaffe. Usch. Ja. Min är fan en blomma. Mm. Jag äter bara. Mm. Vet du ingenting? Tråkigast är att jag lever inte om det finns någon i Katalan som har någonsin haft typ en tävlingsmat, men det beror på hur mycket man äter.
inte vid den. Jag tror aldrig det. I alla fall inte vi har varit med. Nej. Det var intressant. Då skulle jag säga, Marcus, nu. Om du är korvtävling så kan jag klara igång. Det är inte korv varje dag, säger du sånt. Nej. Just det, var flinge. Nej, det var havre. Va? Ja, eller flinge, eller vad var det? På vad då? Frukost. I havregrynsgröt. Ja, havregrynsgröt, det kan jag äta varje dag. Om någon av oss kan äta typ 20 liters havregrynsgröt så är det. Ja, grattis till Marcus och klarar 20. Men blir inte förvånad, Marcus har alltid klarat bäst på att äta mest. Om det gäller mattävlingen så här, då klarar du bättre. Och vinner alltid, det garanterat. Så vi är inte starkt. Då klarar jag. Till exempel klippet mellan Pringles, när vi gjorde starksmåsten. Då gick Marcus ut och jag klarade hela. För då var det en smaktest i sin dag. Visst, det är gott med kanel. Det är typ som koffein. Smask, smask, smask. Nej. Om du orkar kan du hjälpa mig. Nej, nu... Den här gången... Sätter jag stopp. Ja, det är bra. För det är inte bra att du släpper ut. Hoppas. Hej, det blev lite suttigt där för jag hade inte fokus på mina ansikten där plötsligt. Bara, Jag säger ledsen. Jag märker att hon så länge menar jag. Oj, nej. Du kan förklara till tittare varför det har blivit lite krångligt på jobbet. Ja, det är ibland händer så. Efter sådd och så sånt. Ja, jag är jordbrukare, typ. Nej, lantbrukare. En jordbrukare. Och djurskötare. Så att, och då är... Ja, när man ska sås och förbereda inför det, så att, då är det mycket det. Ja. Så det där. Och då blir det mycket med det sånt. Man måste ha koll på. Okej, jag tror att jag tänker kolla mycket fokus på mitt ansikte så att det blir suttigt om jag tycker det. I alla fall. Jag kanske klarar en till, så får vi se. Vi är drömde att vi, som du sa, vi går inte när den är tom. Jag vet inte om inte jag gör mig. Klar! Nej, åt snabbare till. Om jag äter 8 stycken nu på en gång, då är jag snabbare till. Ja, för tidigt. Jag säger bara... Klart! Så bara... Bäät! Bara... Bäät! Det hjälper inte när du rapar. Det hjälper inte när du rapar. Nej. Tänk på mamma. Ät bulle till, han säger. Vet du hur jävla värst det skulle vara att äta samma bulla? Ja, äter man bara så ormarna. Nej, för fasen. Ja, nu är det din del. Och sen bara säga, om du vill se så upp med det, hej du. Nej. Oh. Ja, hur känner du dig efter 20? Lite konstig i magen. Nej. Det är bullar, det är svenska bullar. Då är ingenting helt konstigt i magen, eller hur? Nej, häxan är inte där. Borde det vara med Fibro då? Nej. Det gick förbi. Nej. De gick förbi med halvnaken, säger vi. Den var min. Så. Men det är lite speciellt. Det är så mycket som pågår i mitt liv. Det var det jag väntade på, det bara misstolk. Smask, smask, smask.
kan inte sova nu. Varför är det kanelbullar under oktober? Jag vet inte. Hur skulle stående vara halloweenbullar då? Halloween? Det finns nog säkert, men. Ja, kanske finns. Som du sa, det är svenska. Ja, nu är det inte svensk längre som låter. Är det fortfarande svensk? Jag vet inte om det är svensk fast, det vet jag inte. Jag måste säga. Eller, det kanske inte ni är så noga med. Det måste vara svensk förpackning. För plast och papper, det tror jag inte Sverige har så mycket. Mm, det är sant. Mat! Nej, det är mat! Nej, det är fika! Som du säger. En tugga för mamma. Vilken stor näsa du har, Marcus. Vilken stora ögon du har. Så berättar din historia, Marcus. Historien om vadå? Om rödbilen. Nej. Jag tror att min fråga är just nu att jag bara sex kvar. Favorit nummer sex är ditt nummer. Åh. Och det är inte mellan oss. Så att vi ska se. Det är därför vi säger att vi måste bara lakna. Nej, gud för fan. Och att vi ska packa loss. Tänk inte sanken. Jag tänkte vi gjorde det på att bara lakna videon om ni inte sett den videon. Fast vi faktiskt inte aldrig var sånt. Ät bullen nu! Nej, jag vet inte hur full man blir med bullen. Bullen! Vad ska alkohol heta? För så fort man äter klart en bull, man bara... Så bara... Eller en... finns en till sort som är väldigt tjock i pälsen. Han är katter? Nej, inte katter. Alltså, han är katter? Det är kor, det är en koras. Ja, det vet jag inte om det kallas så, men de brukar vara kända i... när man har dem i så här, lite tävlingar, men typ så här, vet. Man är människa mot tjur, alltså, typ. Jaha, det var... Det är ju... Det, så här, riktiga... Ja, det är... Ja... Tjurfäktning. Men... tror, eller? Och då, jag tror att det är väl olika raser, heter det. Men det mesta är, det är väl en hållsare med tjur som brukar... Men det går vilken tjur som helst. Ja. Men det är lite bara som... Hur man uppfostrar dem också. Och hur de är. Tycker. Ska du smeka eller nu? Jag tror att jag åt mer än bullar sist, nu när jag tänker efter. Jag kommer inte ihåg den kanelbullsutmaningen, för vi åt också små bullar. Jag kommer inte ihåg hur många jag åt. 10. Vad är en påse? Kanske jag vet. Eller två i alla fall. Jo, jag åt två påsar och sluta ha ofokuskamera. Varför när jag går ner med huvudet? Nej!
här inne ska ta fönstret. Nej, det är varmt så, men det är inte varmt. Det är bättre så att det är varmt än att det är hett här inne. Ja, det är för att du heter det. Åh! Tyst nu. Vad är du som sa det? Okej, det börjar bli lite för torrt nu som det börjar bli kallna på bullen igen. Mm. Jag tror att de är lite långsamt bara. Ja. Jag är säker på att folk har lite lättare att äta kanske till exempel man doppar ner så här bara så bara... Bra, nu har jag så på korvar vet du, vet, snabbt vet du såhär. Ja. Fast nu är det vatten, fast nu är det inte mjukt, det kan man märka. Men det är ju vattnet bara. Ja. Bröd såhär... I huvudet vill jag bara ta slut på det här, men samtidigt känner jag bara att jag klarar inte nästan. Ta bullet till. Det är så långsamt bara, det är så problemet. Mm. Jag har faktiskt berättat en historia om lantbruket. Det var en gång en pär. Så ringde Stefan Löfven. Nej, det är bara för jag måste kämpa bara. Kämpa! Det är inte så snusk! Han är en häst. Hästen är bästen. Nu börjar vi full utav så. Ja, du är full i magen. Ja, ja. Ja, så du kan äta mer sen. Nej. Så ljuger inte. Oj. Om det var snittbegränsning skulle jag känna väldigt bråttom. Eller om det hade gått en timme så. Eller vad är klockan? Klockan är 20:58. Ja, och vi tyvärr filmar på kvällen. Ja. Här får du rätt. Här får du ibland blir det så. Det är inte ibland. Men har ni något förslag på videoidéer? Du kan skriva kommentarer. Så ser vad ni vill se också. För något. Nej. Den kan vi flyga med leken med den. Nej, jag tror det här blir sista. Nej, du har 5 kvar. Ja, det här blir den sista. För mig. Jag vet inte, det kräkte. Nej. Och Max bara, gilla det här om ni vill se Kusin i kräken igen. Nej, det är fasigt. Nu börjar jag komma. Va? Nu börjar jag komma upp. Ja. Men jag står där med skelettande 15 åtminstone när jag klarar det här. Nu fan är bättre än nedre. Ja. Ingenting. Varför är det så svårt att äta det här för? Det var ju 14 andra bullar i morgon. Inte dina bullar. Nej, jo. Åh. Vad fasiken. Jag är vid arvig, eller hur? Vi kan inte äta det här, men jag är klar. Nej. 5 klar? Jag är klar, inte. Ja, ser det. Du fick ta till sig. Jo. Nej, det är inte pappret. Ja, faktiskt har du inte ätit mycket papper. Ja, men en riktig huggrubb med papper. Det är ungefär som någon säger att man kan, att det är slöseri att kissa. Att man ska dricka sin kiss efter. Faktiskt, det finns några experter som säger så. Att om du är i ökenön så här, och du inte har tillgång till vatten, du är helt törstig. Din kiss hjälper dig.
Fast det är inte heller bra för att när du kissar så vill man laxa till. Ja, men tyst nu, snälla för fan. Det är inte fakta. För att när vi kissar så rengör du. Så, nej, nej, du vill jag inte veta då. Du måste, du måste, behöver du, du behöver veta, du jobbar med djur. Då måste du veta vad kisset och bajset blir. om ni vill se oss försöka dricka kiss så... Nej, nej! Nej, det kan aldrig hända. Kanske för honom, men inte för mig. Nej, det var... Ta det på honom när han sa det. Oh, okej, honom ja. Det var honom som sa det. Jag pekar på dig. Jag pekar på dig. Dig är där. Jag väntar. Här. Efter det här blir mycket dricka. Vodka, det är cider, det är rödlök, syns. Det är jag. Du har ju rödlök så du måste ha. Va? Du har rödlök så du ska ha rödlök, chili, paprika. Och du har smör, sena. Ja, vilket äckligt. Hur känns det? Ah, förlåt. Okej, fan, det var bästa biten. Okej. Okay. Så det klarar inte av... Hur känns det? Känns som att det är att en Marcus där. Men vad fan, nej, men tyvärr klarade jag inte av 20. Och Marcus klarade inte av att hjälpa mig. Nej. Men han klarade 20. Det är fantastiskt. Yay! Men om man räknar stora bullar så, så klarar du bara av 10. Och jag typ blir vad blir det? Det är inte att dela på 2. 7 fast 7,5 är ju. Ja, 7,5. Ja, i alla fall, vi hoppas ni tycker om våra kanelbullens dags videoutmaning här. Ja, som Marcus säger, om ni har några andra idéer så är det bara att kommentera eller skriva till oss meddelande. Ni behöver inte kommentera om ni känner så här annars. Mm. Jag klarar 15 stycken, vilket är bättre än vad jag trodde. Om ni vill se och göra en bull-låt, då bara skriv en kommentar. Ni gillar. Nej. Och då är Marcus bullen, ja. Va? Som var kul med en annan bulle. Nej, så att, vi säger grattis till Marcus som klarar 20 bullar. Och det jag menar bullar menar jag hans bullar. Eller, hur skulle du kunna äta dina egna bullar? Men tyst nu. Nej, skämt sig ut. Nej, det var dåligt skämt. Nej, men jag klarar 15, Marcus klarar 20 och vi önskar en trevlig kanelbullens dag och ja, en annan Marcus. Det vet du. Nej, då vet man inte nu. Nej, men som sagt, den här månaden, oktober, kommer ni bara se våra spel, barnspels... Ja. Spelgång, precis. Ja. Så att ni får se vad det är för något då, vad är för spel. Vad är våra barndomar spel? Ja. Då är det bra. Så vi ses. Gilla. Gilla. Hata. Nej. Man ska spela kärlek på YouTube. Nej. Säger vi. Nej. Gilla, kommentera, dela och... Slå på notisklockan. Precis, Alex. Som kommer ligga upp. Bokas upp hos mamma. Nej, jag vet inte, kan garantera. Nej. Det kommer jag inte lägga. Vi lägger på Marcus balle. Nej, tyst nu! Nej. Nej, ha det så trevligt. Vi ses nästa video. Ja. Hej! Hej! Kan jag bubblen stå?